Kan man para... Ska vi göra det med bebistigern? Det kan vi inte göra. Men det är ju bebistigern också text i det här. Tänk om det är en så här jätteliten kossa. jag kommer inte ihåg att jag har ändrat någonting. Det var kul. Måste testa. Det har varit lite kul om två tiger på sig och så kommer en ko. Inte vet det. Ja, okej, ska jag para de vilda djuren här inne? Okej, då ska vi se. Kommer det? Nej, okay. Oh, jävlar! Det var jättegulligt! Wow. Det blev en liten. Tjenis. Hej, Matte. Hejsan. Jag tror vi vårt lag kommer vinna. Ja, du ser bara hur noobiga de är där borta. Ursäkta, vet du vilken ni snackar om? Sara har det här liksom muckarröster också. Men tror du att det är... Hörru, bort med dig, hörru. Vad fan, sluta så. Grabben. Du kommer ju fan till sönder min leather tunic. Yes, är alla redo? Yes. Hallå och välkommen till Fått Begärd. Tja. Allt bra med er? Tack så mycket. Allt bra med er? Ja, då. Självklart. Ja, yes. Hey guys. Fienden. Nej, jag hejar ingenting på er. Så jag tänkte att han kunde lika gärna gå fram. Go Nikita, go. Jag är nu har jag kollat igenom allt, tror jag. Du måste skydda dig. Jarro! Jarro! Det var inte svart. Mycket tid kvar. Svart team! Du kan inte komma till oss. Jarro! Det är ju så värst mål. Det är bra tanken att man kommer in i rummet samtidigt. Vad är det som händer? Ja, man, någon av våra team, för jag föll ner i brunnen. Vad händer? Jag har slått en ny här. Jag har en nyckel. Vad ska jag göra med den? Vad händer? Jag vet inte. Just det. Ni får välja vem som ska ha hand om nycklarna. Okay, har vi inte någon liten snubbe som kommer att ta dem åt oss? Det är lite lång budget här just nu. Ja, okej. Okay. Det jobbet hade jag kunnat ta. Yes. Ja, men då... Hjälp. Då vill jag ha med mitt lag då. Nu kör vi! Då har vi bara det här pinsamma med att jag är lite osäker vilket håll det är. Vet du vad rummet är någonstans? Ja, okej. Okay, då går vi hitåt, tror jag. Aj, vad är det du gör? Hoppas ni förlorar. Aj, då slog mig i rumpan. Men då har vi inte sprungit runt här nu. Vi säger att vi tar det här hållet för tv-grej. Vad vet du? Har jag skrivit fel nummer på dörren eller? Ja. Okej, då tar vi till varv. Oh yeah, mitt lag. Förlorarna. Okej, det var här, okej. Okay. Ja. Här är det någon sand. Det är bra att trötta ut om kraften. Okej, okay, så då kan du stå här, Nikita, och kolla på den här fansposten. Riktig fotograf. Ja. Skolfot liksom. Ja, du står på tejpen där borta. Det jobbiga var ju att veta hur många block man skulle hitta. Ja. Ja. Ja, det blir bra. Ja. Vad ska jag säga? Det är inte så mycket att säga om det där. Nej, det blir bara med väl liksom någonting. Ja, fan. Jag är ledsen för laget, alltså. Ja. Vi älskar det ändå. Ja. Tack så mycket! Ja, det var bra. Liksom, ja. Det hade varit kul att göra. Ja, ja det blir bra. Det är alltid lika stämmande så här. När ni är färdiga med synkintervjuerna. Vet du vad man ska säga mer än bara...
Ja. Ja, vad är det? Ja, klipp ihop det där för inte då. Klipp ihop det så vi återför att säga något kul fast vi egentligen inte säger något kul. Det blir bra. Alltså tornet är ju där. It's Marcos birthday. Det är fel igen. Vänta, springer ni hela vägen runt hela porten för kontoret? Här kommer de igen. Ja, hur gick det? Jag tyckte vi kunde ta en liten promenad innan tornet. Vi måste ha B-roll till programmet ju. Ja, det som är meningen. Ja, då kan ni gå in där. Borde jag ha en nyckel som jag kan ge till dem? Åh, det kan ju vara en bra idé. Jag kan... Oj. Nej, jag kommer med en nyckel. Ja, ska vi gå ner igen? Ja. Ja, ska vi gå ner? För det finns ingen nyckel i tornet. Du kan ta två år som jag ska göra. Jag har mest nycklar av alla nu. Jag leder. Maxbox vinner! Ja. Jag ser det. Vi kan följa med här. Är det inte en stor stark man som ska eskortera mig? Som sagt, det fick vi lite budget. Okej. Okay. Hey! Team svart. Jag kan inte förstå. Jag måste äta. jag måste bara jangla lite snabbt. Jag åker starta Adobe Premiere. Ingen redigering här nu. Live-redigering. Den som vinner nu vinner en nyckel till sitt lag. Det var någonting som ramlade ner. Jag vet inte vad det var. De ramlade ner där också. Den kanske var egentligen lite för svår för den tiden kanske. Det är definitivt. Det kanske hade gått om man nu kan åttans gånger tabell eller sjuans, vilket jag inte kan någon av dem. Och om man hade haft penna och blocket framför sig redan innan. Yeah. Så jag slapp kasta mig till andra sidan rummet. Ja, men det vet du. Jag gjorde den cellen ganska snabbt eftersom att detta blev ganska spontant nu. Så inga riktigt av de här cellerna har blivit liksom testspelade. Så. Men vi har två nycklar, ni har en. Woho. Ja, men ja. Och nu får man komma tillbaka. Och han kommer skratta åt mig för att det är... Okej, vänta. Vi kör vita laget en sista gång också. Aha, okej. Okej, ja. Fel av dem. Ja. Hej, en svarta laget. Gör det här bara för videon. Ja, slutar man dåligt. Det är inte det man ska göra, va? Ja, det var bra också, bara. Är det Nikita också? Ja, hon kommer snart. Vi kan putta in den här och så bara... Det är totalt tystnad. Inget som står där. Ja, putta in. Så är lite kamerablig, så måste verkligen... Här kommer hon. Ja, Nikita, vad tyckte du om matcherna? Så, ställ dig där. Ja, vad tyckte du om? Ja, det var jättebra. Ja. Ja, okej, då är vi klara. Kör vi. Ja, jag går lite bebe fort. Jo. Jag kan inte förlora sin. Nej, men det finns en till i några kistorna. Aha. Ja, jag fick en av zombien som jag dödade innan. Men... Det var min mobil som ramlade innan. Jag måste fixa en ny tunic till. Hur många tröjor har förstört den här matchen egentligen? Det är tre stycken. Alltså. Kan du fixa en järntröja också? Förlåt, två stycken. Den börjar gå sönder. En järntröja, okej. Okay. Den börjar gå sönder med järn. Kan du inte bara sluta slåss?
Men jag kan inte hjälpa att kan inte bara gå till attack 24-7. För vad du attackerar ju mig? Nej, jag attackerar ju mig. Är ni sugna på någon gång att komma tillbaka hit? Ja. Ja, självklart. Ja, jag vill även tacka er som har tittat också. Så ha en fortsatt bra dag. Hej då. Hej då! Hej då! Jag har några pengar över. Växel! Pengar! Slå ner programledaren! Let's go! Hur kör vi? Jag kommer ihåg också att jag hade gärna velat haft en bild också. Sen, en sån här teambild typ. Ja. Åh, oh, just det. Jag kom på dock en grej med teambilden där. Nikita inte här. Nej. Får photoshoppa in henne. Kan han byta Nikita skin? Ja, du får göra det. Du får ta henne ur här replay mode. Okej. Okay. Ja. Nej, vi gör så här. Någon klär ut sig till Nikita. Tanto? Vad? Varför jag?